Blankett. Jag ska fylla i en blankett. Förnamn. Jag heter Emil. Mitt förnamn är Emil. Efternamn. Jag heter Emil Forsberg. Mitt efternamn är Forsberg. Gatuadress. Jag bor på Solvägen 9 i Kista. Gatuadressen är Solvägen 9. Postnummer. Jag bor på Solvägen 9, postnummer 16472 i Kista. Postnumret är 16472. Ort. Orten är Kista. Personnummer. År, månad, dag. Jag är född den 20 mars 1986. Mitt personnummer är 860320. Mina fyra sista siffror är 0316. LMA-nummer. Mitt LMA-nummer är 50 00 89 20 4. Telefonnummer. Mitt telefonnummer är 0736 5167 583. Mailadress. Min mailadress är emil@hotmail.com. Kön. Jag är en man. Ort och datum. Jag är i Stockholm och idag är det den 14 mars 2017. Orten är Stockholm. Och dagens datum är 14 mars 2017. Underskrift. Namnförtydligande. Lycka till!